kära viktminskare vänner, eller vad man ska säga. Det är dags för hälsoresan igen och vad har vi nu? Vi är här och vi har hälsoresan 36. Tuva skriver upp det här brevet för mig, för jag kommer inte ihåg vilken del det är nästan, utan jag bara kör igång. Det är en stressig tid nu med fyrverkerier och mycket på jobbet och sådana grejer, så att det blir lite korta avsnitt här och lite sådär, bara en uppdatering på vikten så att vi håller koll på det. Så att ni allihopa är med på noterna. Och förvånansvärt så är det, ja, jag vet inte vad som har hänt den här veckan överhuvudtaget, men ja, vad ska man säga? Mycket jobb och sådana grejer har ju, alltså, jag vet inte vad som har hänt. Det är någonting konstigt. Men okej, okay, vi kör vikten här med en gång. Kommer här. Där var den. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det här. Mer än att säga att jag har, kanske, jag har inte ätit så mycket den här veckan överhuvudtaget. Så, av någonting egentligen. Alltså, det finns säkert någon som tror fortfarande att jag bluffar det här, men så, ja, om jag bluffar det här så lurar jag bara mig själv. Jag vet att det är förvånansvärt att gå ner 2,9 kilo på en vecka. Som sagt, jag vet inte vad som hänt. Jag vägde mig 2 gånger och det blev samma resultat, så att jag trodde faktiskt jag skulle gått upp den här veckan. Det brukar jag göra när jag jobbar där. Jättetidiga skiftet, för då väger jag mig klockan 3 på morgonen. Normalt sett kanske man väger sig vid 7:30, så att det är några timmar där som, hittills har jag alltid gått upp de här veckorna jag jobbat, börjar 4:15 på morgonen, men inte den här veckan. Fast jag tror jag har inte ätit, jag har kanske ätit en middag på hela veckan, sen har jag inte ätit någonting och inga bullar direkt och sådana här grejer. Så att jag har hållit mig borta från det. Och det är väl det som är tricket. Färre kalorier in än vad som går ut. Så om du äter 1000 kalorier om dagen och bränner 1500 kalorier om dagen, så då går ju vikten ner. Det är ju så bra. Men jag vet inte, alltså, jag försöker bara leva mitt liv. Jag försöker inte äta grönsaker. Alltså leva på grönsaker hela mitt liv. Utan man måste ha något form av liv också. Men så jag vet inte vad som har hänt. Vad har jag gjort för rätt den här veckan? Jag har druckit väldigt mycket. Och inte ätit väldigt mycket. Det är väl det som är. Inte snaskat så mycket kanske. Det. Så det blir intressant att se hur det går nästa vecka. Om det är, jag menar, det kan ju inte bli, det kan inte bli bättre än så här, alltså. Det kan inte ha gått ner ännu mer, liksom, 1-3 kilo nästan. För det är något extraordinärt. Jag tror aldrig jag gjort det på den tiden som jag har hållit på med det här. För det mesta så går jag upp, ner, upp, ner, upp, ner, upp, ner, upp, ner. Men i det här fallet så, ja. Så vi ligger ju på ganska betryggande, vi börjar närma oss det bottenrekordet sen jag började mäta i den ena appen i alla fall. Jag kommer inte ihåg vad det låg på faktiskt. Vi ska se här bara snabbt, ska jag kolla bara. Idag är det då 123,4. Jag tror det var 122 någonting som är botten. Jag får ha sagt det innan till er. Men ja, vi ska se om vi hittar det. Det är långt ner i snabbt. Här, 122,3. 122,3 är botten. Det är det lägsta jag har varit. Och det var 11 april 2019. Så vi är fortfarande några kilo ifrån. 122,3, det är 1,1 kilo. Så om jag går ner 1,2 kilo nästa vecka, om man nu gör det, så är det lägsta jag har vägt på 1,5 år faktiskt. Så det är bra.
Ja, men det var en liten uppdatering på det. Glöm inte, det har inte blivit så mycket vlogga nu det senaste. Jag är upptagen helt enkelt, det är bara så, vi gör ingenting så. Det blir till jul istället. Tack för att ni tittar och vi syns i alla fall åtminstone på Tristista på tisdag som vanligt. Hej då!